Hejsan, det här är Filip från Riksantikvarieämbetet. Jag tänkte prata lite om uppdelningen av Gotlandskartan. Vi har nu delat upp Gotlandskartan i tre delar. Den norra delen, den mellersta delen och den södra delen. Det vi kollar på nu är den mellersta delen. Vi delade upp kartan för att originalkartan är så otroligt stor. Så nu har vi tre mindre delar av kartan. Nu åker vi fram och kollar på den norra kanten av den mellersta kartan. Det vi har gjort är att vi har slagit upp en stor mur som skärmar av där världen tar slut. Så här slutar alltså den mellersta kartan och det som skulle vara på andra sidan muren där är då den norra kartan. Den här muren, den sträcker sig över hela världen. Så den går ifrån väst till öst. Hur ser det då ut där den här muren går när man kommer till riktiga världen? Vi tar och använder översiktskartan för att komma in i Vibble. Med hjälp av teleporteringsstolpen så hamnar vi rakt över en teleporteringsstolpe som står i Vibble. Om vi tar och flyger norrut så kommer vi då kunna se den här stora muren. Så vi tar och flyger ditåt. Nu börjar vi närma oss kanten av kartan. Så det vi kan se nu är ju en gigantisk mur som skärmar av. Den skär rakt över världen. På andra sidan den här muren finns ingenting. Där börjar Minecraft att generera ut en egen värld på så sätt som de brukar göra i survival-läge. Och som sagt, den sträcker sig ifrån västra delen hela vägen till östra delen av världen. Så om man vill fortsätta bygga i norra delen av Gotland så kan man då ladda hem den norra delen av kartan. Vi tar nu och åker tillbaka och flyger ut till översiktskartan igen. Så nu börjar vi närma oss teleporteringsstolpen som vi hamnade rakt över när vi teleporterade in oss i Vibble. Så med hjälp av den stolpen som vi ser framför oss nu kan vi komma tillbaka till översiktskartan för att snabbare kunna ta oss runt i den här gigantiska världen. Så tillbaka till kartan. Och nu hamnar vi tillbaka här igen. Och det var allt för oss. Hej hej!